Ja, Rebecka, vi slår Hammarby här i genrepet inför Elitettan och du blir segerskytt. Vad har du att säga om ditt mål? Nej, men det är väl en intränad hörna vi har där jag kommer på bortre perfekt slagen faktiskt från Fanny och sen bara nicka dit den. Så det var skönt att göra mål, första målet. Vad har du att säga om matchen? Du sa att du är väldigt trött här nu och fick inte röra bollen så mycket. Vad har du att säga om matchen i helhet? Alltså, vi gör det bra försvarsmässigt, men när vi väl får den så får vi typ inte tag i den. Det blir mycket springa och jaga, och när vi väl får den så har vi inte, kan vi inte behålla lugnet och hålla i bollen. Så vi får inte riktigt igång vårt passningsspel som vi brukar, men bra försvarsspel. Mötte Djurgården för ungefär 2 veckor sedan och spelade 1-1. De kvitterar sent och så vinner idag mot Hammarby. Hur känner ni att ni står emot damansvensk motstånd? Nej, men vi har visat nu mot både Eskilstuna, Djurgården och Hammarby nu att vi står upp oss väldigt bra mot allsvenska lag, och det är det som är poängen, för vi vill ju gå upp och vi vill ju spela där 2019. Så det känns bra att vi redan nu är där och utmanar, och nu, ja, det känns bra. Vad har du att säga om försäsongen i helhet, både din egen insats och lagets? Men det är bra, det känns som att vi har kommit ihop jättebra. Vi har spelat mycket matcher, vi har tränat mycket, vi är i bra form och vi känner oss redo för seriepremiär nästa vecka. Så det, ja, men det känns bra. Och det är ju bara en vecka bort nu, Umeå. Hur kul ska det bli? Enormt kul. Alltså det här har man ju längtat sen i januari. Så det ska bli jättekul. Och, ja, men vi känner oss redo. Spännande, lite pirrigt att gå ut här på söndag. Men nej, det ska bli jättekul. Snyggt.